Kan barn påverkas negativt eller kanske till och med ta efter från utåtagerande, bråk eller skrika syskon och kompisar? Ja, det kan de göra. Ungefär som vi pratade tidigare om med temperamentsfulla föräldrar, så kan ju syskon och äldre kamrater bli som modeller för barnet. Så det kan de visst bli. Alternativet kan vara att man blir motsatsen. Att man blir lite tillbakadragen. Så det finns egentligen två svar på den frågan. Antingen så ser man den här syskonet eller kamraten som en förebild och härmar helt enkelt. Eller så kan man tycka att det är väldigt jobbigt med den här skrikigheten och bråkigheten och blir lite mer tillbakadragen. Det kanske finns någon rädsla för det här, de här höga ljuden och höga rösten också. Om man har en syskonskara hemma där barnen ter sig helt olika och där ett kanske är lite mer högljutt, hur bör man agera då för att det andra syskonet inte ska ta efter eller må dåligt och agera utifrån det? Och då måste man ju ta det äldre syskonet som skriker. Sen beror det väldigt mycket på temperament. Det är väldigt svårt med vissa barn som är väldigt temperamentsfulla att vara lugna i bråk och så. Men man får stötta som förälder det barnet. Att försöka avskilja barnet om det får utbrott. Att inte dra in de yngre syskonen och så. Men de yngre syskonen ska ju inte få behöva lida eller tycka att det blir väldigt jobbigt och bli rädd för ett annat syskon som är väldigt temperamentsfull. Då måste man ju prioritera det syskonet som är för utagerande.